32 vanliga verb i infinitiv, presens, preteritum och supinum. Förklaringar och exempelmeningar. Vi har verbformerna infinitiv, presens, preteritum och supinum. Infinitiv är grundformen, att-formen. Presens är nu, nutid. Preteritum är gammaltid, dåtid. Och supinum använder man i perfekt och pluskvamperfekt. Perfekt är har och supinum. Pluskvamperfekt är hade och supinum. Att veta, vet, visste, vetat. Jag visste att du kunde svaret på frågan. Jag kommer att veta alla svaren på provet. Veta betyder att man kan något. Know på engelska. Att läsa, läser, läste, läst. Jag läste en bok igår. To read. Jag hade läst. Att säga, säger, sa, sagt. Jag säger alltid till mina döttrar att jag älskar dem. Att vara är, var, varit. Jag är hemma nu. Hon var inte hemma när jag kom. Att sitta, sitter, satt, suttit. Jag är på en stol. Jag sitter. Jag satt i soffan i flera timmar. Jag har suttit på den stolen många gånger. Att gå, går, gick, gått. Jag har gått till jobbet många gånger. Jag gick till centrum igår. Att bestämma. Bestämma betyder att man tar ett beslut. Decide. Bestämmer, bestämde, bestämt. Jag har bestämt att jag ska träna varje vecka. Att rösta, rösta i ett val till exempel. To vote. Röstar, röstade, röstat. Jag röstade i förra valet. Att ta, tar, tog, tagit. Jag tar en varm tröja eftersom det är kallt ute. Jag tog inget paraply med mig så jag blev blöt. Att göra. Gör, gjorde, gjort. Jag har gjort många konstiga saker i mitt liv. Jag gör inte något speciellt just nu. Att se, ser, såg, sett. Jag såg dig på stan igår. Jag
hade redan sett min kompis när hon vinkade till mig. Att stoppa, stoppar, stoppade, stoppat. To stop. Jag stoppade en fotboll som kom flygande i luften. Att stänga, stänger, stängde, stängt. Jag stängde dörren. Att lämna, lämnar, lämnade, lämnat. Att lämna betyder att man tar bort något från händerna. Jag lämnar brevet på posten. Jag lämnar mitt barn på dagis. Eller förskolan, säger man. Man kan lämna sin man eller sin fru när man skiljer sig. Att lägga, lägger, lade, lagt. Och här kan man säga bara la om man vill. Jag lägger mig i soffan en stund. Jag har lagt barnen nu. Att bråka, bråkar, bråkade, bråkat. Det betyder att fajtas. Jag bråkade med mina bröder när jag var liten. De bråkar alltid om pengar. Att ha, har, hade, haft. Jag har en hund. Jag hade en katt. Att komma, kommer, kom, kommit. Jag kom hem till dig igår vid 5. Hon kommer alltid till sin farmor på sommaren. Att ringa, ringer, ringde, ringt. Jag ringde flera gånger till dig igår. Har du ringt till mig? Att berätta, berättar, berättade, berättat. Det är ju när man säger en historia. Något som har hänt. Man berättar. Jag tycker om att berätta historier. Att tänka, tänker, tänkte, tänkt. Och där ska det vara ett T. Tänkte. Jag tänkte på dig igår. Att dricka, dricker, drack, druckit. Vi drack gott rödvin förra helgen. Att föreslå, föreslår, föreslog, föreslagit. Det betyder att man säger en idé. Så här kan vi göra. Man föreslår, man ger ett förslag. Man har, you have an idea. About something. Jag föreslår att vi åker till Västerås imorgon. Att kunna, kan, kunde, kunnat. Kan är också ett hjälpverb, men det kan också vara själv. Jag kan min läxa. Han kunde inte sin läxa. Att stanna, stannar, stannade, stannat. Det betyder ungefär samma som att stoppa. Jag stannar hemma imorgon. De hade stannat eftersom det var rött ljus.
Att fixa, fixar, fixade, fixat. Jag fixade maten på 30 minuter. Fixa betyder att man gör något. Att skola, ska, skulle, skolat. Man använder inte den formen särskilt ofta och inte den formen. Men ska och skulle. Och ska används ofta som hjälpverb. Och då blir skulle preteritum formen. Jag ska diska efter maten. Men han skulle diska efter maten. Att få, får, fick, fått. Det är när jag tar emot något. Jag får en present. Jag får en sjukdom. Till exempel. Att laga. Lagar, lagade, lagat. Jag lagade god mat igår. Men laga kan också betyda till exempel att man fixar något. En trasig cykel. Jag fixade cykeln. Jag lagade cykeln. Man kanske har ett hål i strumporna. Mamma fixade strumporna. Mamma lagade strumporna. Så det betyder att man lagar mat eller lagar något som är trasigt. Att låta, låter, lät, låtit. Och det verbet kan man använda om man tycker att någon säger något bra, något positivt. Då kan jag säga, det låter bra. Jag tycker som du. Det du säger är bra för mig. Det kan också vara ljud, noise, som låter. Miau. Det är katten som låter. Man hör ljud. Jag lät inte så trevlig när jag var arg igår. Att äta, äter, åt, ätit. Inte åtit. Ätit. Det blev inte bra. Vi tar lite större prickar. Ätit med ä. Äter, åt, ätit. Har du ätit redan? Eller ska du äta tillsammans med mig? Att verka, verkar, verkade, verkat. När det verkar bra, då tror man att det är bra. Man tror, man är inte 100% sure. Kanske 90, jag vet inte. Men det verkar som om det blir soligt idag. Eller han har verkat så ledsen den senaste tiden. Jag tror att han är ledsen. Han har något problem. Ja, det var alla verben för idag. Jag hoppas att du lärde dig några nya och kan använda dem när du pratar svenska eller skriver svenska. Hej då!